Kapitel 9. Göran. En halvtimme senare står Emil Svensson i sjukhusets kafeteria och tittar efter Göran bland kafégästerna. Emil skulle ju ändå tillbaka till jobbet, och hade han ljugit för Göran och sen stött på honom på sjukhuset hade det blivit pinsamt. Några minuter kan jag offra på honom, tänker Emil. Och tänk om det kan leda mig tillbaka till Jonas. Emil blir förvånad när han får syn på Göran. Visst brukar Jonas pappa vara välklädd, men nu ser han mer ut som om han är på väg till en Nobelmiddag och inte till ortopedavdelningen för att besöka sin son. Hej Göran, ska du på bal? Säger Emil och ler. Hej Emil. Ja, precis, svarar Göran ironiskt. Man kan ju inte se ut som en slashas heller. Vet du när Jonas kommer tillbaka till avdelningen? Nej, jag vet inget om operationen, säger Emil. Han hade väldigt ont i natt, så han fick smärtstillande och sömntabletter. Men vad bra att han har blivit opererad nu. Tittade du på Aktuellt igår kväll förresten? Han blev ju intervjuad av Annika Strömberg. Nej, jag missade direktsändningen. Anna och jag var magsjuka. Troligen matförgiftning eftersom vi hade ätit skaldjurssoppa. Skaldjur kan vara lömska, du vet. Men jag såg intervjun nyss på SVT Play i telefonen. Annika Strömberg är fantastisk. Ja, jag vet ju att du är lite kär i Annika Strömberg, säger Emil med ett skratt. Många som heter Annika just nu, tänker Emil. Jag har tittat säkert 50 gånger. Det är tur att jag fick med mig mobilladdaren, säger Göran och skrattar. Men kan inte du hjälpa mig att få träffa Jonas lite snabbare? Vi kan gå tillsammans till uppvakningsavdelningen. Nej, tyvärr, det funkar inte så. Du måste vänta. Men nu vill jag ha något att äta. Jag är vrålhungrig. Göran bjuder Emil på köttbullar med potatismos och lingonsylt. Han har ändå lite skuldkänslor för att det tog slut mellan killarna. Själv tar han en energidryck. Emil är en bra grabb med ett stort hjärta, tänker Göran. Men Jonas ska ha en tjej som vill satsa på familj och barn. Barn. Göran ler. Vad tyst du är, säger Emil. Göran kommer tillbaka till verkligheten. Nästan. Och berättar att han har varit i tv-huset och träffat Annika Strömberg. Han säger att Annika tog Jonas telefon och att han inte förstår varför, men att det var bra. Idag fick han äntligen träffa sin idol i verkligheten. Vad säger du? Menar du verkligen att Annika Strömberg tog Jonas telefon? Frågar Emil. Ja, av misstag. Då är det nog Annika Strömberg som har smsat mig. Hon ville ha en mysig hemmakväll, säger Emil. Va? Frustar Göran och energidrycken sprutar över bordet. Mysig kväll med dig? Svartsjukan lyser i ögonen på Göran. Lugn, smset var inte menat till mig. Vet du ifall Annika Strömbergs man också heter Emil, säger Emil. Ja, det gör han, svarar Jasmin som har kommit in på sjukhuset och fått syn på Göran. Nu står hon vid männens bord. Emil Strömberg är min närmaste medarbetare, säger Jasmin. Hur så? Nej men Jasmin, vad roligt att se dig, utbrister Göran stelt. Sätt dig, vad får jag bjuda på? Tack, jag har precis ätit. Tack för senast. Det var jättetrevligt i söndags, säger Jasmin.
Ursäkta, men vi har nog aldrig träffats, säger hon och sträcker fram handen mot Emil. Det här är Emil, Jonas ex, avbryter Göran innan Emil hinner öppna munnen. Göran hoppas i smyg att Jonas inte har berättat allt om sitt liv och att Jonas läggning kanske ska skrämma iväg Jasmin. Göran väntar på reaktionen som uteblir. Han fortsätter med en lugnare ton. Och Emil, det här är Jasmin, Jonas flickvän. Jasmin kanske vill se det där nyhetsinslaget med Jonas och Annika Strömberg. Vill du det, Jasmin? Eller har du redan sett det? Kan du ta fram det i din telefon, Emil? Okej, säger Emil, som håller på att smälta informationen om att Jonas har träffat någon. Jasmin är så glad att Jonas har varit öppen med allt, för hon ser att Göran gärna vill chocka henne. Men hon lider med Emil, som verkar tagen. Har Jonas varit med på TV? Det har jag missat. Jag har jobbat så mycket. Annika Strömberg, ja, hennes man jobbar på min avdelning. Han heter också Emil, säger Jasmin och ler mot Emil vid bordet. Jasmin tittar intresserat på nyhetsinslaget där Annika Strömberg ställer några frågor till Jonas som ligger blek och trött i sjukhussängen med det högra benet inpackat i gips. Jasmin vänder sig till Emil. Jonas och jag har ju inte känt varandra så länge, men han har berättat om dig. Så fint att få träffa dig. Jag hoppas att du kan komma hem till oss någon dag. Jag vet inte, säger Emil tveksamt. Samtidigt som Jasmin pratar letar hon efter sin telefon i handväskan. Hon hittar den och läser snabbt det senaste smset från Jonas. Hej Jasmin, du behöver inte komma. Jag förstår att ditt jobb är viktigare än din pojkvän. Det är slut mellan oss. Jag vill aldrig mer se dig. Jonas. Jasmin trycker på luren och ringer Jonas direkt. En hög signal ljuder från telefonen på bordet framför Göran. Jasmin hinner se sitt eget namn på skärmen innan Göran kastar sig över telefonen. Det tar inte lång tid innan Jasmin kopplar vad som har hänt. Hon kan inte tro att det är sant, men hon ser på Görans generade min att smset i hennes telefon inte är skrivet av Jonas.